flytta på dig! Hörru! Flytta på dig sa jag! Hörru! Flytta på dig! Jag ska åka till Stockholm va? Så jag ska öva mig på att köra bil i Stockholm! Flytta på dig! Jag var här först! Ja! Flytta dig! Ja! Kör den här framme! Ja! Jag är jätteduktig! Tänk att de... Va? Jag är jätteduktig, nu måste jag bara öva på att byta till sommardäck när jag kör på Hornsgatan så va? Vad är det för skitställe där framme? Är det från Bagarmossen eller? Det vore jätteelakt ändå farmor i Bagarmossen va? Tror du? Folk är säkert jättesnälla, men det finns två där vi är jättedumma. Så därför säger jag så. Va? Är du från Bagarmossen eller va? Flytta på dig, jag ska fram här! Nu är jag färdigövad! Gud vad smart jag är!